Mycket lustigt. Vad händer nu? Antar att du vill ha en kyss. En kyss vore härligt, visst. Förlåt. Jag menar inte skrämma dig. Vänta, stopp. Lugna dig. Du har en väldigt stark arm, prinsessa. Okej, snälla. Lägg ifrån dig apan. Undan! Snälla. Ojsan, tillåt mig presentera mig. Jag är prins Naveen.